Hur lätt fungerar det? Det är bra. Vad är det, gumman? Inget. Kolla på den här baguetten. Den är aldrig för stor för den lilla korgen. Hur är pickelsen? Är det bra? Man får ta det man får. När jag ser på killars händer, stora grova och jag tänder så. Vill ha en riktigt styv och hård. Men när det gäller ädla delar är det mycket som förfelar. Och det är problemet med min tå. Försöker glömma, försöker drömma. För när vi två har sex börjar jag plötsligt äta kex. Och jag glömmer vår kärleksakt, hans prinskors ens knall. Jag har en dröm om storleken. Jag vill bli utspänd som ett stort parasol. Och vad den tjejen säger, storleken den spelar roll. Min man är grann och fin min sam. Ett halvt kilo benfritt är han, ja. Han är den finaste jag mött. Men när han provar köra in den kan jag inte gå den veckan. Den är ett monster gjort av kött. Försöker blunda, räkna till 100. För livet blir så svårt med röda blåsor och skavsår. Han har en mega maxilläm. Jag får knappt in den. Jag har en dröm. Ska du ha baguette eller?